nu idag här så ska vi börja då, vi ska introducera lite, det blir lite teori, det blir lite praktik, det blir lite, alltså saken med de här projekten ni gör nu är ju att ni har ju väldigt stora valfriheter i alltifrån hårdvara kanske till vad ni gör och sådär. Så det är svårt att säga att alla kommer att följa en och samma mall liksom som man kanske gör om man ska utveckla en applikation med Express i Node.js. Här kan, alltså det, vissa av er kanske kör Python, vissa kör C, vissa väljer Java, alltså det kommer att vara en sån här bredd av alla möjliga tekniker. Det kommer att vara bredd på olika typer av uppkopplings eller kommunikationsprotokoll och så vidare. Så vad jag och Fredrik ska försöka göra nu i någon halvform kaosigt sätt, det är att försöka beskriva de generella termerna lite kring som man alltid stöter på och kanske visa på lite specifika. Och vi vet ju till exempel att många kommer kanske välja LoRaWAN till exempel. Vi kanske tittar lite extra på det och sådär. Så det är lite planen med dagen. Jag och Fredrik har inte riktigt planerat ihop det här. Det är inte så att vi har hunnit synka oss, utan vi tänker vi kör. Du hade ju en presentation igår, Fredrik, kring de här prylarna, så att ja. Vi bygger väl lite på den. Jag tänkte jag ska börja då, bara för att introducera. För det här är ju det här konceptet som vi ser framför oss. Jag vet inte, Fredrik, om du kände till det här konceptet ens för ett år sedan. Web of Things. Nej, det var nytt för mig då. Och det här är ett koncept, jag har pratat med lite folk i branschen som jobbar med IoT och sådär. Många av dem känner inte till det här. Så det här är ett lite så här nördigt universitetsbegrepp, för det kommer sig från en doktorsavhandling egentligen som började med det här med Web of Things och hur det förhåller sig till Internet of Things. Internet of Things är ju lite mer vida känt då, men vad är Web of Things? Lite snabbt så kan man se det som att Web of Things helt enkelt är ett lager ovanpå Internet of Things. Det är den här boken som vi pratade om. Nu får jag visa den för, jag visar den för YouTube där och så visar jag den för Zoom. Här, ja, det går knappt att se. Web of Things heter den ju. Den har ju några år på nacken, den står som kurslitteratur och jag fick ju en fråga tidigt om vi verkligen ska, om man behöver köpa den, och jag sa det att nej, vi får lösa det på annat sätt. Och när jag läser i den här, så den börjar bli några år gammal nu och det går ganska fort i den här branschen, så att mycket av de här koncepten har liksom förändrats sedan den här boken kom. Men allting bygger egentligen på det här. Och det här har lett fram faktiskt till en W3C-standard nu då. Den standarden lirar inte riktigt helt med vad som står i den här boken. Så det är därför som jag kanske inte rekommenderar den här just nu då. Men jag ska visa några bilder från den här boken i alla fall. Men problemet så här, vi kan ju titta på det här då. Bara någon bild här i alla fall. Problemet kanske som man ofta upplever i IoT-sfären, det är att vi har så fantastiskt många olika protokoll. Vi har protokoll som lämpar sig för när vi behöver låg spänningsförbrukning på våra sensorer. Vi har protokoll som kräver hög bandbredd om vi har kameror. Finns helt enkelt massvis med olika protokoll, och det är inte som så att vi skulle kunna, ja men fasen, kan vi inte bara ta fram ett nytt protokoll som kommer att göra allt? Det går liksom inte, för det är hela tiden avvägningar på alla håll, och det är därför vi har så många olika protokoll. Vad man då har identifierat inom Web of Things, det är att problemet blir ju när de här protokollen inte kan prata med varandra. Vi behöver liksom något sätt på vilket de här protokollen kan prata, och det har ju visat sig att webben ligger som ett liksom lager ovanpå med HTTP och WebSockets, MQTT och så vidare. Så finns det liksom standarder här uppe som reglerar hur saker ska prata med varandra, och då är Web of Things egentligen ett samlingsparaply för hur kan olika things prata ihop sig med varandra. Vi har något exempel här då. Har man en vad heter det? Lightbulb? Vad heter det? Glödlampa eller lampa som pratar wifi. Det finns ju att köpa liksom. Kostar inte så många kronor idag. Ja, då har ju egentligen lampan en inbyggd webbserver och den pratar HTTP liksom hela vägen med till exempel en applikation. Det här use caset, ja men det funkar ju om vi har ström, om vi har wifi nära och så vidare, absolut. Men sen kanske vi har en annan lösning som vi ser på andra sidan, kanske Philips Hue till exempel som jobbar med Zigbee-protokollet som är ett annat protokoll. Då kan ju inte Zigbee-protokollet direkt prata med vår mobil eller vår webbapplikation, utan då behöver vi HTTP emellan. Vi behöver någon gateway som översätter det här eller någon bridge. Man brukar prata om i det här fallet, och det här kommer från boken då, så brukar man prata om tre olika integration patterns: direct integration, gateway integration och cloud integration. Kan bara snabbt visa de här då. Direct integration, det är det här vi pratade om, alltså att
Thingsen har sina egna API-er och är helt självbärande över HTTP. I ert fall så skulle det i praktiken innebära, om ni har köpt kanske nu då en Raspberry Pi till exempel, ja, då har ni ju liksom alla möjligheter i Raspberry Pi att installera Node Express, sätta upp ett REST API på den här enheten, och då är den liksom, då är själva fingern helt självhushållande. Precis som de här lamporna jag pratade om, som kopplar sig direkt mot router. Det här kallar man då direct integration. Gateway integration är ju relativt vanligt idag. Jag vet inte hur det är med, men hemma hos mig så börjar det bli, och jag vet hur det ser ut hemma hos Fredrik, eller jag kan gissa i alla fall, ganska många olika. Ja, jag försöker städa ur faktiskt. Jag börjar liksom renodla. Du går mot ett protokoll. Ja, det. Och då handlar det helt enkelt om att istället för att alla de här thingsen pratar direkt ut mot nätet, om man har till exempel var jag uppe i kanske 30-tal Philips Hue-lampor i huset. Ja, det är 30 wifi-enheter som ska snacka och få egna IP-adresser och så vidare. Ja, men det behöver bli en hel del enheter. Och då kan man ju istället låta dem prata med Zigbee mot en gateway. Och gatewayen i sin tur pratar HTTP mot routern, internet i förlängningen. Och det här man kallar... Och där har vi också en privacy och säkerhetsaspekt på detta, yep, också. Att det är liksom, det kanske finns en anledning att man väljer att liksom göra på det sättet, för att ja, man inte vill exponera sitt nätverk och sådana. Säkert tänkte inte jag prata så mycket om, men jag tycker vi kan ta upp det som du nämnde det nu, för jag tycker det är en rätt så bra grej. Vad heter han, Security Now? Han heter Steve Gibson på Security Now. Han har väl myntat begreppet Internet of Trouble istället för Internet of Things då. Alltså att, för det stora problemet här nu, om vi köper den här, till exempel, vad ska vi ta här nu då? Om vi går tillbaka till Direct Integration. Vi köper den här Kina-tillverkade Wi-Fi-lampan och så sätter vi in den i vårt hus. Ja, men då har vi helt plötsligt en webbserver här inne på vårt nätverk som vi liksom inte har riktigt kontroll över. Vi vet inte vad den här gör, vilken data den ligger och sniffar. Den finns på vårt nätverk. Så det här är ett ganska farligt pattern att se liksom för sin egen internetsäkerhets skull. Utan vad man rekommenderar i det här fallet idag, det är ju att man egentligen ser till att ha en router som klarar och segmenterar nätverket, så att man har två olika wifi-nätverk. Ett där man kör sina IoT-prylar i, som är helt separerat ifrån det vanliga nätverket. Man kommer ju inte helt undan det i det här fallet. Visst, varje enskild lampa kommer inte att komma åt nätverket, men vi har ju fortfarande kanske någon form av gateway som vi kopplar in, och då måste vi lita på den här gatewayen. Samma sak där. Ja, kan man kanske, man bör lägga den på ett annan del i sitt nätverk och köra den helt fritt. Många nätverk har ju gästnätverk till exempel, eller router, gästnätverk kan man köra där, eller på en DMZ om det finns det, eller om man har en router som klarar att dela upp det här helt och hållet, så kan man göra det också. Så där får man ju fundera lite i det här fallet. Cloud integration, när det här kom så var väl det här lite så här edge case. Så nu skulle man väl kunna säga att cloud integration patternet, alltså att vi helt enkelt låter vår gateway prata upp mot en cloud service som i sin tur har API. Det här är väl nästan mer eller mindre standard idag. Att oavsett om vi kör en direct integration eller vi kör en gateway integration, så har vi någon cloud service som ligger och pratar. Det kanske ganska sällan vi kommer åt våra enheter direkt. Utan vi har ett cloud emellan, och vi kommer väl att titta ganska mycket på det idag, Fredrik, misstänker jag, för det är väl där vi brukar hamna, hur vi vänder och vrider på det här. Jag tror ju att de flesta av er kommer att jobba enligt det här integration patternet Ja, och det här är ju egentligen nu i ett projekt här nu, så jag har en Raspberry Pi, då kan ni ju välja att köra allting som jag ser det egentligen inne på ett eget lokala nätverk och sätta upp server och hela den biten på en Raspberry, bygga hela en applikation på det då. Det är ju ganska enkelt att flytta den tanken och idén till ett cloud, om man nu vill det. Men jag gissar väl att cloud-biten där är nog en inte helt dum liksom, bit att gå med en gång då. Och det finns ju många gratistjänster. Vi har ju vårt CS-cloud också på LNU som... Jag vet inte, har alla nu tillgång till det, eller öppnar vi upp efter behov? Om ni känner att ni behöver en maskin som är always on i cloudet på något sätt, ja, men då säger ni bara till mig, så får jag generera upp
maskiner i CS Cloud, så får ni ett konto. Ni känner igen det där sen ettan, tror jag. Ni fick väl tillgång till en sån där CS Cloud-maskin, och då kan ni sätta upp Nginx och sådär. Då kommer port 80 vara öppen och lite sådär. Vi kan ju öppna upp om ni vill prata MQTT. Jag kommer till MQTT här lite senare också. Om ni vill prata det. Ja, du säger lite av de här grejerna. Alltså, MQTT-server har jag. Vi har en som är uppe för lite så här studentserver, eller jag använder den också lite grann och så då. Så att det finns lite, och det finns ju öppna brokers och sånt då. Och det är egentligen så, skulle jag väl nästan i första hand, så är det inte så dumt att ni faktiskt, om ni inte redan har gjort det, ni kan skapa er ett gratis konto på någon av de här stora molntjänsterna, Google eller Cloud, eller Microsoft. Ni får ju ett års access liksom. För då, många av de här sakerna, ni kan till och med lägga er på den här free tier, så att det kostar aldrig någonting, för att när vi håller på att slussa lite data så är det så lite trafik som vi pratar om, så att det brukar nästan gå i marginalen. IBM har ju en, jag kommer visa det sen, men de har ju en hosted Node-RED som de erbjuder helt for free liksom. Och det är ingen kraftfull maskin, men det räcker gott och blir över. Och då kan man köra alla sina anrop via den då. Men ska vi börja från början, tänker jag, Fredrik? För att jag menar, vi, nu kanske vissa sitter med en sån här liten pryttel eller en PyCom eller någonting. Vi måste ju liksom, för det här, så att Web of Things, det tar vid här uppe, kan vi säga. Det är liksom här uppe i Cloud Service, hur ska vi definiera våra API-er och sådär. Och det är ju egentligen slutskedet på det här. Så jag tänkte jag återkommer lite och så tittar vi lite på dina prylar först, för då är vi ju här nere ner vid hårdvaran. Ja, men det är ju att vi kommer ju börja. Nu är det ju så att nu sliden här nu, ja precis, du fick upp den här nu. Jättebra. Den sliden som jag kommer visa här nu, jag tänker att jag börjar egentligen lite liksom, återpris som Johan gjorde här nu, vi bara tittar på lite definitioner, användningsområden och sånt, för att ni får en uppfattning om området IoT då. Och det som du visade nyss, Johan, där, ja, jag har nog en motsvarande bild som ser nästan likadan ut, fast från detta perspektivet. Så det är verkligen länkat mellan varandra här då. Men förhoppningen är ju att vi idag ska hinna gå in lite mer på det här görandet liksom. Och jag tänkte att vi kanske kan visa lite grann av några av de här verktygen. Men det här är ju ett område som, jag skulle bara säga det, att det här är ju väldigt, väldigt roligt, för att det finns så många olika vägar. Ni kan alltså verkligen vara kreativa. Jag tror det är liksom egentligen en av de nycklarna till att man har riktigt kul. För att har ni en idé så kan ni göra den, och ni kan göra den på så många olika sätt. Och det är inte säkert att det spelar så stor roll vilket sätt, utan det går att göra på så många olika sätt. Och det är först när man ska skala och göra någonting större av det som det kanske finns ett bättre eller sämre i slutändan. Där då. Men lite definitioner då. När vi pratar om IoT då, Internet of Things, där då, så har vi det här ordet Things. Det hänger ju med även Web of Things, och ordet Things i de här, det här T-et då, om vi inte pratar Trouble som du pratade om innan då. Allting beror på hur man ser det. Men det handlar egentligen bara om att vi kopplar någon typ av fysiska objekt, någonting från verkligheten som kopplas upp. Det finns ett helt gäng olika definitioner. Jag försökte söka omkring lite den vetenskapliga litteraturen innan det här, och vi har plockat ut ett par stycken olika definitioner här bara. Och det, jag lovar, jag hittade nog 10 eller 11 stycken, någonting sånt, motsvarande olika definitioner, alltså ur den vetenskapliga litteraturen då. Men någonting som mäts, det är ofta det man pratar om, alltså det kan vara en temperatur, det kan vara någonting som finns ute i verkligheten som då kopplas upp. Och när vi säger kopplas upp, vad är det vi är intresserade av, vad är det vi egentligen pratar om? Och det är själva datan. Så det är det. Och det måste inte vara att du styr någonting. Det kan vara det, för det är ju uppkopplat, men det kan vara att det bara är uppkopplat, liksom envägskommunikation, att du har någonting som skickar upp data. Du har ingen väg ner tillbaka igen. Det är fortfarande Internet of Things. Internet of Things är en uppkopplad bil. En Tesla är en Internet of Things. Det är en väldigt stor thing, men alltså om vi nu går in på definitionen, är det en fysisk sak i verkligheten som kopplas upp? Var är 5G som det pratas mycket om nu? Är det en teknologi för Internet of Things? Absolut. Är LoRa en teknologi för Internet of Things? Ja, absolut. Men det är ändå totalt olika saker. Så det här är, alltså IoT när vi pratar det, så är det ett väldigt brett område. Alltså det är egentligen väldigt mycket. Men då har vi bara
målat in det då, att IoT är ett stort område som täcker en stor del. Men det handlar i grund och botten om att vi kopplar upp fysiska saker som vi har runt omkring oss. Helt plötsligt när tandborsten kan prata över Bluetooth till din telefon som skickar någon data till en cloud-server. Ja, det finns. Jag har ingen sån tandborste. Jag ser inte grejerna. Men det finns. Då är ju den här den är ju uppkopplad, även om det då går via din telefon. Då har du helt plötsligt en fysisk sak som du kopplar upp och den genererar någon typ av data då. Och application areas här nu. Den här bilden är ju alldeles, den är lite grå och tråkig här nu. Ja. Men det är bara för att jag ska hoppa över den. Det är egentligen bara för att visa att det är så otroligt stort område. Och ofta när man pratar IoT idag så tittar man på smart cities och liksom vad kan man koppla upp i staden till exempel. Och så då har vi water management, energy management, waste management och så IoT, när vi pratar om hemanvändare, slutkonsumenter, då är det ju Philips Hue-lampor till exempel. Om ni har en Apple TV hemma så kan ni köra HomeKit och ha den som hemmahubb. Ni kan gå och köpa en Homey eller en SmartThings eller IKEA trådfri och så då. Detta är också Internet of Things, men då är det konsumentmarknaden. Där finns det ju en hiskelig massa olika gateways, så det kommer in på det. Nu i den här föreläsningen så blir det lite mer att vi tittar på alltså, egentligen det industriella perspektivet och smart city-perspektivet. Men det är egentligen inte någon skillnad. Det handlar bara om ja, vilket område vi tittar på. Liksom. Och det som ni kommer göra nu, det blir ju lite däremellan. För det kan ju vara att ni i ett projekt vill göra någonting som löser någonting i hemmet som absolut hade kunnat blivit en konsumentidéprodukt då. Men det kan ju också vara att man faktiskt löser något litet större samhällsproblem och så. Och lite beroende på vilken ansats man tar där så har man lite, får man tänka på olika sätt om man säger så. Men det finns hur mycket som helst. Och jag tänker ett område som är jättestort nu, det är den här e-health och där IoT då är en möjliggörare för att tracka man säger, äldre människor och inom hälsoområdet som sådant. Du kan ha en, om du skickar ut medicin till exempel och du kan kanske veta om den här medicinburken har öppnats eller inte eller om den har kommit fram till brukaren eller så då. Om tekniken är så pass billig och enkel så att detta fungerar, då kan det ju då skapa ett väldigt mervärde då. Men inom Smart City, där jobbar vi ganska mycket. Det är egentligen det, sen man pratar om low hanging fruits. Det här är ett av de områdena som vi jobbar väldigt nära vår kommun med här i Kalmar. Så i Kalmar kommun så är de väldigt välda. Vi har ett väldigt nära samarbete med dem just på detta. Och det finns så mycket saker i alla svenska och om man säger även utländska motsvarande kommuner som skapar om man säger ett mervärde med IoT-lösningar. Man kan ifrågasätta vissa saker. Om jag pratar om den här tandborsten som är uppkopplad då. Handen på hjärtat så jag har all min belysning här hemma är smart, men att jag det är ganska ofta som en barn. Med barnen ja. Där, liksom, för att det är det här eviga tjatet, ta bort för tänderna, där. Om man kan gamifiera det där för dem så tror jag de skulle liksom fasen borsta tänderna. Där har du ett use case, helt klart. Ja, jag tror på det. Ja. Ja, det är klart att det finns use cases och sånt för allting, men det är liksom ändå att ibland så kan man nästan ifrågasätta det där, men det kan ibland vara bra att tekniken om man säger ändå pushas på och utvecklas då. Men inom Smart City där så finns det väldigt, väldigt mycket saker som handlar om att vi ska skapa samhällsnytta och så. Så det här är ett väldigt tacksamt område att jobba inom och det händer mycket inom detta området. Och likadant inom smart farming, agriculture, där är det också jättestort. Det finns så mycket att göra. Och detta är bara ett axplock. Jag försökte sammanställa lite från, vill ni ha mer information om detta så kan jag skicka er artiklar och information. Och ni googlar det lite så kommer ni hitta. Liksom. Och det är egentligen bara för att visa att det här området är ett sånt område som är, det är liksom helt... Det är exploaterat men ändå helt oexploaterat. Det finns så mycket innovation kvar i detta området. Särskilt då när vi kopplar ihop detta med webben som applikationsplattform och så. Då. Men att
att det handlar ändå om att man ska försöka lösa ett problem. Problemen är där ute. De är, tekniken finns. Men det handlar egentligen bara att man ska kunna liksom lösa produkterna. Så jag är jätteglad om ni hittar på några affärsidéer här nu. Så, men vi har ju, du kan ju berätta då, om Grill ifall jag vet om jag berättar. Ja, det kan vi göra, ja, precis. Jag hade två studenter nu i förra projektkursen här nu. Det var bara för några veckor sedan som de läste under läsperiod två då. De gjorde ju en grillplatsövervakning i den projektkursen. Där de kombinerade då Loopy 4, den som många av er har köpt då, och LoRaWAN och wifi-sniffing och kunde då sätta ut en enhet som kollar om grillplatserna är upptagna eller ej. Och de, även trots att de inte är webbprogrammerare, så gjorde de ett enkelt webbinterface då, där de visade de här grillplatserna på en dashboard om de var upptagna eller ej då. Och detta har ju kommunen, de gick igång på detta. De sa att vi köper det, hur mycket kostar det? Det är flera kommuner, alltså Kristianstad, Sölvesborg och med flera som har hört av sig och sagt att vi vill ha det här, vad kostar det? Det är på den nivån. Och detta är då tre stycken studenter på första årsprogrammet i mjukvaruteknik. Och de har nu startat företag. Och ja, jag och Johan hjälper dem så gott vi kan här nu liksom, för att liksom pusha upp dem så att de ska kunna förhoppningsvis då inom någon framtid här nu lansera någon produkt då. Jag vill bara säga att det är liksom ett sug efter de här sakerna, så har ni en bra idé så är vägen dit liksom väldigt öppen då. Det finns ett väldigt stort sug efter det här. Det var det. Och det är bara så här, det finns så mycket devices. Och det kan vara bara bra att nämna det egentligen nu. För att nu har det många av er har liksom köpt en Raspberry Pi och en Loopy 4 och ESP32 Arduino. Och bland annat, jag vet inte exakt vad ni har köpt. Vi får väl se vad dyker upp för problem. Men det finns också väldigt mycket färdiga saker. Jag vill bara säga det, att det finns även... Tänker inte bara det som finns på Mediamarkt eller Net-on-Net när ni går in på smarta hemhyllan där. Det finns också IoT-butiker, om man säger så, på webben där som inriktar sig mer mot, om man säger så, kommuner och distributörer och sånt. Där det finns en otrolig massa uppkopplade prylar som uppkopplade vattenmätare, elmätare och sånt. Och det är sådana här grejer som energiföretag och sånt installerar idag när de ska koppla upp någonting. Då är den här typen av teknik som används då. Vilket betyder att om man är duktig på IoT så har man ett jobb även inom ett energibolag. Kanske inte ren utvecklingsföretag, utan det finns jättemycket. Och det finns ju en del, jag vill bara visa, när jag satt och sökte runt lite häromdagen, jag köper lite grejer hela tiden. Jag gillar de här grejerna. Ja, men det finns ganska mycket roliga saker då. Och den, om ni tittar längst ner till vänster där, jag hittade den bara häromdagen, jag vill bara nämna den, för jag tycker den är rätt kul. Och det kommer komma in i sådana till vårt labb här nu ganska snart. Och då är det ett företag i Schweiz som har kombinerat en e-ink-display med LoRaWAN och en knapp. Och det är liksom, det är helt genialiskt tycker jag då. Då kan du alltså ha en liten mini-dashboard. Och i och med att det är e-ink så pratar vi om år i batteritid. LoRaWAN, ingen gateway behövs i ditt hus. Du skulle kunna sätta en sån här knapp hemma hos din farmor som du kan skicka ett meddelande till. Och då dyker det upp där och hon kan liksom svara med att trycka på en knapp. Ah, vilken grej va? Och den kostar 500 spänn och går flera år på batteri. Det är bara för att liksom, det är lätt att liksom nästan bli wow, vilka grejer man kan göra. Sen att komma till det där att göra, ja, det innebär ju att du måste bygga en applikation, du måste göra det. Men det är där ni kommer in. Alltså för det är mycket hårdvara finns redan. Så även om ni jobbar nu med hårdvara och sånt, så ja, det är rätt mycket som faktiskt finns där. Där det är en pryl, men det saknas det här att någon måste bygga liksom en produkt runt det kring det. Och det här är jättespännande. Smart parking sensors, det är en sån där sak man sätter i. Du kan kleta fast den på vägbanan liksom, och den märker om det är en bil ovanför den. Och den kostar en tusenlapp. Det där håller kommunen på med hela tiden. Och kan man bygga liksom någon applikation runt en sån här grej, så är det jättemycket värt då. Så här ser det ut hemma hos mig. Bara för att visa. Men det handlar om att capture data from the environment här nu. Så det handlar mycket om fysikaliska saker. Vi pratar ju om location, biometric, acoustic, environmental motion då. Allting som det finns enkla små sensorer för. Och när vi pratar sensorer och things,
Du var inne på det här lite, Johan, där. Att ganska ofta, och ni kommer säkert höra mig säga det, och jag kanske redan har sagt det, att jag ibland säger att ja, men det här är en sensor. Och när man säger sensor, här har jag en LoRaWAN-sensor, den mäter temperatur. Ja, och det är ju inte helt sant, men det är inte helt korrekt heller. För det är en temperatursensor inne i den här lilla enheten. Men det är ju också mikrokontroller och en liten radiodel som någon på lite intervall skickar en temperatur till en gateway. Så att det här är ju en fing. Det är bara för att... Den fingen nu, visst nu innehöll den en temperatursensor, men den skulle också kunna innehålla en fuktsensor, vilket kanske är ganska vanligt. Och en GPS, alltså en fing kan ju innehålla flera olika sensorer. Ja, exakt. Och det är ju ingen begränsning. Det handlar ju bara om vad man vill mäta. Och desto mer man vill mäta, desto dyrare blir den ju sannolikt. Och också drar mer batteri. Men när vi pratar om fing, då är det ju... Alltså, sensorn kan se ut så här. En del av er säkert köpt det här. Det här är liksom en liten temperatur- och luftfuktighetssensor. Det här är en sensor. En DOT-22 heter den här. Men det är ju bara för att reda ut liksom vad det är vi pratar om då. Det är jättesvårt för mig, eller det vill säga, det går inte för mig att få den här sensor. Jag kan inte programmera den och få den att skicka data med ett API. Utan den här måste jag koppla mot en mikrokontroller eller en dator. Och nu, om vi går in på liksom lite de här referensmodeller och sånt då. För det finns ju faktiskt IoT-referensmodeller också. Du visade ju en motsvarande bild här alldeles nyss, Johan, där med Web of Things då. Och det är bara för att visa området IoT. Det täcker allt ifrån ettan ända upp till sjuan. Och vad ska man säga att Web of Things finns i den här, Johan? Nu står inte det med här då. Här står det OT och IT i den här då. Men ska man säga att Web of Things börjar någonstans efter trean där? Eller? Ja, jag har faktiskt exakt motsvarande bild nästan i Web of Things-modellen. Där lagen heter lite olika, men just där vi har collaboration and sharing överst, application. Så att man kan nog säga att de går både på bredden och tvärsen här, men absolut kanske någonstans ovanför trean ser det väl ut som i den här modellen att det skulle vara. Ja, och det här kan du se möjligtvis, det här plockar jag från Cisco, den här modellen då liksom, så att men det är klart att det kan se lite, det kanske kan hitta någonting som ser lite annorlunda ut, men det är bara, jag tycker den här bilden är bra på det sättet, det var bra att du visade Web of Things-bilden här också, att IoT, när vi pratar IoT så handlar det om hårdvaran. För det handlar om den här resistorn, sensorn, mikrokontrollen. Det är liksom det där det börjar. Och sen handlar det om hela vägen upp till att du faktiskt visualiserar. Att du liksom kanske löser ett affärsproblem någonstans där. Du gör ett beslutsstöd till din kund. Så när du levererar en IoT-lösning, då ingår det rätt många delar i det här. Alltså det är inte bara någon webbprogrammering eller så, utan du behöver ha koll på både databaser och programmera mikrokontroller, radioprotokoll, gateways, API-er, visualisering och eventuellt någon automation eller någonting sånt. Så att det är ett intressant område då, och väldigt brett egentligen det. Du var inne lite på basic communication patterns också när du pratade om det med gateway och sånt här, och det här är bara för att dra vidare att vi har ju device to device, device to cloud, device to gateway. Kanske inte behöver prata så mycket om det egentligen, du täckte det ganska bra. Men någonting som jag tänker vi ska direkt trycka lite på när vi går med IoT. Jag är medveten om att ni inte kan läsa vad som står där nu för det är för smått. Den kommer upp förstorad sen. Men anledningen till att jag har den bilden framför mig nu, det är bara för att ni ska se att det finns många saker. Jag var alldeles för lat för att göra den till en egen tabell, så det här är copy-paste, men det kommer alldeles strax större. Men när vi pratar om olika communication technologies, när vi pratar IoT, så kan IoT vara en Raspberry Pi som ni kopplar med en Ethernet-kabel. Det måste inte vara trådlöst. Det är bara så vi är rätt ute. Men när vi pratar IoT så brukar det nästan alltid vara liksom underförstått att det är någonting som går trådlöst. Mm. Ja, det behöver ju inte vara det per definition, för det står ingenstans i den här definitionen att IoT måste vara trådlöst. Men det är liksom, oftast är det trådlöst. och då finns det ju, och när vi pratar trådlöst då, du pratar om Wi-Fi nyss.
Jag tyckte det var en alldeles utmärkt grund när du visade liksom de här olika protokollen, att ja, det är klart att allting måste, du måste välja någonting som är lämpat för ändamålet. Och då är ju frågan då, när använder vi wifi? Wifi är jättebra om man ska kolla på Netflix och jag sitter i soffan på min iPad. Det är ju, det vet vi ju, det har vi ju redan använt då. Är wifi ett bra sätt att styra en glödlampa på? Ja, kanske. Alltså, det är wifi ett bra sätt att sätta en liten temperatursensor på som jag vill att den ska hålla batteri väldigt länge? Då finns det bättre sätt liksom. Alltså, så ja, wifi, det kostade, det var ju bra för att överföra stora datamängder. Det var inte lika bra för att vara strömsnål till exempel. Och här, nu är det samma bild, lite uppförstorat och avklippt bara för att vi ska se då. Men då har vi en hisklig massa olika protokoll. Nu pratar vi om fysiska lagret nu. Inte så det här det fysiska lagret, alltså själva wireless transmission. BLE, det har vi Bluetooth Low Energy. Ni ser att jag har en AirPod i örat här nu för att jag ska höra Johan och den ska eka runt här då. Den går på Bluetooth och till min MacBook här då. Alldeles utmärkt protokoll för trådlösa hörlurar, bland annat. Men det är ju, vi kör ju inte våra Netflix-streaming på det. Utan då är det wifi bättre. En Ocean vet jag väldigt lite om. Det är ingenting som vi använder i Europa alls. Men det har vi andra. Det är 300 meter outdoor och 30 meter indoor där och lite frekvenser. GSM. LTE, ja det känner ju alla till. Det är ju vad vi, när vi ringer med våra mobil eller kör data, ringer är väl ingen som gör längre. Men när man använder sin mobil för att surfa eller chatta eller vad det är, det är ju alltså våra mobilprotokoll då. Och sen kommer vi, och där har vi ju en hiskelig massa basstationer runt om då. Så det står inte ens med någon range där, vi liksom, de är i stort sett helt. Men sen har vi LoRa, och det är long range wireless network då, men long range, och där har vi 2-5 kilometer range på den i urban environment, så 15 kilometer alltså suburban då, och är det upp till 45 står det rural där då, men alltså vid fri sikt så kan du alltså komma betydligt mycket längre. Och detta är då som kallas low power wide area network, LP-WAN då, och jag vet att många av er som köpte den här, då börjar vi prata liksom lite räckvidd. Så att om ni ska köra någonting som ska gå väldigt långt, ja då finns det någonting som är bättre än wifi. Wifi kan ju vara ett problem om ni har routern nere på nedervåningen och sitter på övervåningen. Så kan det vara att ni, alltså redan då börjar ju wifi kunna bli ett problem. Ja, behöver ha en extra accesspunkt och så då. Och dessutom är det strömhungrigt. Det drar fantastiskt mycket mer ström. Men låt oss säga då, jag vill ha en device som ska rulla på i 5 år. Jag vill inte byta batteri. Ja, då är inte wifi någon bra lösning. Även om det är rent, alltså det är klart att vi kan använda det för att skicka data och sånt då. Utan då får man titta på annat då. Och då har vi LoRa till exempel, som är någonting som kommer stort nu. Det är NB-IoT, nämner det också, det står för Narrowband IoT. Och det är en substandard av LTE, så det är faktiskt mobiloperatörerna som använder samma master som redan finns. Men de har då gjort, har reserverat en, liksom ett litet spektrum av detta som de använder för IoT-spektrum då. NFC där, det är ju jättenära, near field communication, men det är fortfarande någonting som vi får över data på då. Och sen finns det N-Wave, RFID, Dash 7 och sen Sigfox. Sigfox är motsvarande LoRa, men det är då en operatör bakom, och det skiljer sig lite grann beroende på hur de frekvenserna ser ut då. Sen är det weightless, kan jag väldigt lite om. Det är vissa av de här jag borde läsa på lite mer själv om, men har man inte hört om dem så kanske det finns en anledning också. Och sen har vi wifi där, då ser vi det upp till 100 meter och det är väl då i bra förutsättningar. Och sen ser vi Z-Wave och Zigbee längst ner också, det var du inne på alldeles nyss också. Zigbee är ju jättestort, man säger att IKEA som man har namnat Zigbee här nu och flera, även Samsung Smartthings och sånt då. Så Zigbee kommer vi säkert se ännu mer av. Men nu pratar vi om det fysiska lagret och Zigbee i sin tur är ju liksom kopplat till IPv6 och Thread och hela den här biten. Men då är det ju en annan bit, alltså så man pratar om två saker här. Z-Wave är väl en sån där grej som jag, det var
känns inte som att det har tagit nej, riktigt fart. Det är, väl rätt, det är ju relativt likt Zigbee, det är den här mesh-tanken liksom, att en enhet kan vara både sändare och mottagare och sända vidare paket, eller i vissa fall kan, ska jag säga. Det är inte säkert att de gör det. Men det kan du ju med LoRa också. Ja, absolut. Alltså, så det fysiska lagret är ju, alltså själva mesh-delen är ju någonting som är i mjukvara, om man säger så då. Men det, en mesh-bit, ja, då innebär ju att om du ska mesha någonting så måste du ha någon nod som ligger och lyssnar också hela tiden. Och då är du tillbaka till att, ja, men då drar ju det ström om du ska ligga och vara vaken hela tiden och lyssna efter trafik för att sen slutsa det vidare då. Så att allting har en avvägning då. Här är en sån översiktsbild där med lite olika connectivity, och det är bara för att man ska få hur ser de här olika ut. För att när vi jobbar med IoT, vi jobbar med en wireless connectivity, då har vi ju liksom en distance, alltså vad har vi för räckvidd på sakerna på de här olika trådlösa protokollen, och hur mycket kraft tar det? För energidelen är en jätteviktig del. Och i den här bilden så står det ingenting om liksom överföringshastighet. Man har kunnat lägga in en tredimensionell bild och kunnat plotta upp det också. Men det går helt enkelt inte att använda LoRa för att överföra bild till exempel, eller video, eller ens audio. Liksom. Det går väl sakta. Men då ser vi ju då längst ner i vänster hörn där så har vi ju då Bluetooth, Thread, Zigbee, NFC. Då. Det är låg distance, men en Bluetooth-enhet drar heller inte så mycket batteri. De går rätt länge på batteri. Wi-Fi, den drar mer batteri och ja, går inte heller speciellt långt då. Och sen NB-IoT, Sigfox, LoRa och sånt, det ligger man sig så på den nedre högra delen då. Ta inte det här för att NB-IoT och LoRa och sånt exakt ligger i den ordningen, utan se det bara som att detta befinner sig ungefär i den här boxen. För faktum är att NB-IoT har en kortare distance och högre strömförbrukning än LoRa, så att det blir lite fel egentligen. Här är en motsvarande bild och ni hittar flera stycken sådana här översiktsbilder. Jag vet den här alldeles för liten så jag kan hoppa över den lite snabbt. Men det är bara för att visa att när man tittar på IoT och den här, vad är det för något fysiskt protokoll eller trådlöst protokoll man ska välja? Så ja, det beror ju på vad ni vill göra. Ska ni streama video? Ja, då ska ni ju fundera på då kan ni inte använda någon av de här LoRa, Sigfox, NB-IoT. Ni kan bara glömma det. Då behöver ni antingen ha en fast Ethernet-sladd eller så behöver ni köra på wifi. Och då innebär ju det också att ni blir väldigt begränsade till vad ni har i eran pryl. För att, ja, det är ju en sak om ni har den hemma, men annars så måste ni ju se till att den här enheten faktiskt blir inkopplad på något wifi någonstans. Medan som ni kör på LoRa då, ja, då är det ju en helt annan approach. Då är det ju lite som att man inte behöver tänka riktigt på det på samma sätt då. För då har du gateways som täcker hela städer. Så då kan man putta ut enheter som inte behöver vara kopplade till var respektive person, om man säger så, bor. Och du kan bygga någon enhet som du kan flytta omkring liksom, över stora ytor utan att den behöver liksom, ha någon ny credentials för någon koppling någonstans då. Det finns lite olika, nu pratar vi IoT här då. LoRaWAN, och då bara jag nämna det finns The Things Network, om ni som har köpt LoRa Capable Units då, alltså Loop 4, ni kommer säkert jobba med The Things Network. Det är ett öppet system, eller Helium, som är väldigt stort och kommer nu också. Bägge de här två är öppna. Det betyder att ni kan alltså registrera, ni kan alltså göra er applikation. Och det, om man ska dra en analogi, det är ungefär som ett stort öppet wifi-nätverk då, som ni registrerar enhet på. Och sen funkar den i hela världen, vilket är rätt coolt. Och sen finns det då kommuner, företag och sånt som faktiskt har egna LoRa-nät då. De är inte öppna för allmänheten, men det är klart att det går att betala för att komma in där om man vill. Och sen finns det operatörsbiten då, Sigfox och Tele2 och Telenor och alla de här, de har motsvarigheter till IoT-nät också. Men då bygger det på simkort och abonnemang. Alltså då är det den routen som man ska gå på. Dock inga dyra abonnemang, vill jag säga då. Det går att köpa simkort. Det finns en operatör som heter Once, men ETA, 1NCE, fyndigt namn. Men hela grejen är att du köper ett simkort hos dem. Det kostar 10 euro, den tyska operatör.
och så håller det 10 år. Det är prepaid, 10 år, och det innehåller 500 megabyte data under de här 10 åren. Så det är inte mycket. Men 500 megabyte data, när vi pratar om att du ska skicka lite temperaturer, du kommer ju aldrig använda det. Utan du kan alltså i stort sett göra en device som har ett simkort from scratch, och det säljer dessutom eSIM motsvarande då, där du kan liksom baka in den här kostnaden 10 euro i ditt försäljningspris. Och då funkar det över hela världen så länge du har mobiltäckning. Men då är det några drawbacks. Ja, då drar det lite mer batteri än LoRa till exempel, och så vidare och så vidare då. Så att allting har sin då. Och om du kör på BLE, Zigbee, Z-Wave och så vidare, ja, då innebär ju det, det var du inne på där Johan, att då ska det ju vara en gateway. De andra bitarna, då är det ju också en gateway, men då är det ju ingen gateway som kanske konsumenten behöver tänka på. Så att du tar bort den komplexitet ifrån från slutanvändaren, från konsumenten och från, eller sådär. Ja, men det är ju då en hiskelig massa olika designkrav och sånt då, som en batteriströmförsörjning, räckvidd och kostnad och sånt då. Jag vet inte hur mycket jag ska stanna vid det här, men det vi pratar om när vi pratar om IoT i alla fall, det är ofta då det vi jag satt en pil på den här massive IoT. Den högra delen, det här är en sån där bara en översikt från Ericsson som jag plockade, och jag pratade innan där med, vad är en Tesla en IoT-pryl? Ja, det kan man säga. Är en uppkopplad grävmaskin en IoT-pryl? Ja, det är det. Om den är uppkopplad så är den det, och så vidare. Men det finns ju olika, det finns en skala på det här då. Och då har du den högra delen av skalan där du har industrial critical IoT, där vi pratar om automation control, smart grid och så vidare. Det är där vi har 5G, så det är där den stora liksom, vi pratar 5G och vi och liksom, du måste ha låg latens, du ska kanske kunna styra saker, det får inte gå fel, det ska streamas och det ska vara millisekunder i latency och sånt. Då har du den skalan. Och sen på andra skalan, då kostar det förstås mer. Du kommer ju betala mer för datan, det kommer vara liksom en väldigt kritisk applikation. Andra delen av detta, den här massive IoT, då pratar vi om låga datamängder, om en sensor eller en fing inte skickar data, då kanske det inte händer någonting. Utan det handlar om att du samlar stora mängder data, enheterna är billiga, det bygger lite på att det ska vara billigt, och också små datamängder då. Och då har vi den andra delen av skalan. Och det är då, och det är den skalan som jag tror, det är ju den vi kommer jobba mer i den sidan. Ni kommer inte bygga en självkörande bil eller en uppkopplad grävmaskin eller en uppkopplad fabrik. Inte i det här projektet. Men vi befinner. Nej, men däremot så inom den här massive IoT eller möjligtvis hemautomationsdelen, om man säger så, där gränsar till där då. Det är där som det också finns en stor, om man säger så, utvecklingspotential. Det är mycket low hanging fruit i den biten då. Ska man in på ett industri eller bilindustrin eller så då är det ju, jag skulle säga att det är något högre bar innan du liksom kan bara hitta på lite crazy ideas där liksom. Det, så är det nog. Men den andra, den är ju helt, det går att vara hur crazy som helst. Alla de galnaste idéerna är välkomna. Så länge ni kan lösa ett problem och så är det liksom gott nog. Så det är massive IoT kallar man det då. Så när vi pratar IoT så pratar man ofta om LoRa, Sigfox och de här bitarna och massive IoT. Det är lite sådär och trådlöst. Så man säger inte ofta att en bil är en IoT-pryl, men och det är väl liksom, däremot så kanske man pratar om att en temperatursensor är en IoT-pryl då, så att ja, ska vi bara fortsätta? Ja, eller vi ska ta en liten 5 minuter. Där är vi då, just det. Ja. Ja, vi satt och diskuterade lite täckning av LoRa-nät i Kalmar, men du har ju lite resurser där, Fredrik, så att bor man nära dig i staden så bör det väl fungera. Ja precis. Så det funkar, skulle jag tro. Jag funderar på att slänga upp en antenn på mitt tak. Om jag gör det så borde jag kunna täcka lite delar av Lindstad i alla fall. Jag kommer slänga upp en antenn på mitt tak också. Jag vill inte vara sämre. Första antenn vinner. Jag har ju en gateway som
Ja, jag har ju en inomhus gateway som står här nu i fönstret, och det är ändå rätt roligt med teckningen eller så, för att även om den står inne i liksom, det är som en liten, ser ut som en mindre modell av wifi router liksom, en sån liten inomhusmodell av gateway som jag har, så kan jag alltså traska iväg 500-600 meter med hus och skog och allt möjligt emellan, och fortfarande har jag teckning liksom, så att det är ganska rolig teknologi. Ja, men ja, precis. LP, when is the new black här då? Det var egentligen bara att när vi pratar om den här tekniken då, low power wide area network, alltså där vi har de här NB-U, TLT, LoRa, Sigfox och sånt då, det är ganska, alltså förhållandevis nytt då. Den här typen av, alltså begrepp fanns inte ens för 7-8 år sedan. Och detta har i sin tur då gjort att ja, men det händer liksom, det, helt plötsligt kan man göra saker nu som inte riktigt var möjligt innan då. Så innan man tänkte man ska koppla upp någonting, så var det, ja just det, Zigbee, Z-Wave, Wi-Fi och så vidare. Men då, nu kan du liksom koppla upp en hel stad på ett annat sätt. Så det blir liksom nya områden, vilket jag tycker är väldigt spännande då. Men när vi pratar om LP-WAN, jag tänker egentligen att det går inte att säga att LoRa eller LP-WAN, om man säger så, är bättre än någonting annat. Allting är bättre på någonting specifikt beroende på vad ni vill göra. Och ha med det nu, så att ni inte går ifrån någon sån här och tänker att Fredrik berättade och Johan sa. Utan allting är ju bra på sin grej då. Men alltså, just inom IoT och den här Massive IoT, när vi ska skicka små datamängder, får det gå på batteri länge och det ska vara billigt, ja, då är LP-WAN, alltså de här LoRa, då är det sannolikt liksom den bästa. Men har man de begränsningarna liksom med då. Så då har man väldigt low data rate. Och pratar vi data rate som den teoretiskt högsta hastigheten på LoRa, och då pratar vi om den teoretiskt högsta då, det är 50 kilobit per sekund. Och det är inte ens... Du är aldrig i närheten av den teoretiska maximala datahastigheten, utan det kan alltså... Vi pratar om att kör du på data rate 0 då, så pratar vi om hundratals bits per sekund. Alltså det är liksom en sån data rate då. Så det är en väldigt, väldigt liksom låg data rate då. Men så... Det är i alla fall där det ligger då. Så säljer du en BUT-kategori... Går inte in på det, de har lite högre data rate, så att det kan vara bra att känna till då att man har det är liksom ett mellanskikt, LoRa, Sigfox längst ner då, låg data rate, små datapaket, NB-IoT och mobiloperatören, de ligger mitt, liksom, lite över där, det går faktiskt att skicka lite data på de här, och just att du kan ha dubbelriktad kommunikation, du kan alltså skicka tillbaka saker på ett enkelt sätt, det går även med LoRa, men det är, om man säger, något begränsat. Så det här då, och det ska jag egentligen gå in på skillnaderna här, om ni sitter och tänker på skillnaderna för mycket här, så kan jag hjälpa er och guida er rätt då, men det är klart att allting finns skillnader, det går inte, jag vet att det finns de som är så här, säljer in, om man säger så, NB-IoT, alltså om man pratar med mobiloperatörerna, så kommer de säga att ja, men NB-IoT är ju det som gäller, LoRa ingenting att ha, alltså det finns ju de tongången också. Men det är inte sant, utan, och det är likadant inte sant om LoRa proposes säger att NB-IoT är ingenting att ha, utan det är LoRa som gäller. Det är inte heller sant. De uppfyller olika saker, de gör olika saker helt enkelt. Det är inte samma teknik, men de är inom samma box om man tittar på en övergripande bild då. Och tittar man på liksom, advantages och sånt då, så kan man se att den blåa och den röda bilden här nu då, strecken då jämför NB-IoT då och LoRa då, så kan man se då att om man tittar på den nedre delen, så ser ni better life och cost efficiency till exempel, då är den maximal då på det här spindeldiagrammet då, medans NB-IoT har då bättre latency performance och payload length och scalability står med där också, i och med att det finns redan infrastruktur i hela världen. Det gör det ju inte på LoRa än så länge, vi får se vad som händer i framtiden. Och lite sådana här, när ska man använda vad liksom? Så att tänk nu när ni tänker LoRa då, en del av er har LoRa-prylar och sånt då. Ja, tänk då liksom att ni kan,
om ni ska skicka mer än bara några små bytes, då är kanske inte LoRa det som ni ska göra då. Om ni ska skicka en bild, om ni ska skicka video och så vidare då. Ska ni dessutom styra belysning i huset, då kommer inte latencyn vara god enough liksom. För att det kanske inte är okej att ni trycker på en knapp och att det tar 2 sekunder innan lampan tänds. För det är det vi pratar om vi pratar LoRa. Medan om ni, då kanske Zigbee är bättre. Eller sannolikt är det bättre. I och med att det finns lösningar för det nu. Och när vi pratar LoRa, det här är en sån grej som ni som kommer gå in i LoRa-träsket, det är ju inget krav för den här kursen, men jag kan faktiskt rekommendera att ni lägger lite tid på det. Jag har en hel del videofilmer och undervisningsmaterial som redan ligger färdigt och det finns mycket på nätet. Men det är ett ganska roligt, jag ska säga att det är ganska kul, för att helt plötsligt så från att ni, om ni sitter med en Raspberry Pi eller någonting sånt och ska skicka data, då kommer problemet handla om att men hur ska jag få det här JSON-objektet? Då skriver ni i klartext, detta är en temperatur och sitter där med och skapar er. Ni behöver inte bekymra er ett dugg om. Ni kan skicka den här temperaturen varje sekund bara för att det var roligt liksom. Det är mer att ni kanske inte ska fylla upp databasen med för mycket skräp. Men det är inget problem med den biten i övrigt då. Men när ni tänker LoRa, då måste ni tänka på, okej, hur ska jag kunna packa ihop den här informationen från den här sensorn, eller den här fingern, till en byte? Ja, men de första 3 bitarna, det kanske räcker gott för temperaturen. Jag kanske inte var intresserad av så mycket mer än den upplösningen. Då måste man börja tänka de banorna. För varje byte matters. Alltså det blir 2, om ni har 1 byte eller 2 byte eller 3 bytes. Ja, det kan ni ju skala det på batteriförbrukningen. Vill ni att den ska hålla 10 år eller 5 år? Ja, det designar ni när ni sitter här och tar fram eran payload liksom, size. Det kanske inte var en större mening att skicka 4 decimaler på temperaturen. Ja, då ska ni inte göra det, för då har ni byggt in det liksom från början då. Och sen också, så det är liksom att en duty cycle är 1% för data. Det betyder att en enhet som ni bygger med LoRa, den får enligt, om man säger så, de här fair use policyn och faktiskt regler då, de får inte ligga mer än 1% aktiva på dygn och sända. Så det är liksom det man har. Så man kan inte liksom, det går inte helt enkelt skicka data för alldeles för ofta, för då bryter man mot det här då. Så det är just det. If your application requires more bandwidth, think of another solution. Men ofta räcker detta gott. Och det, om vi går in på egentligen lite praktiska saker. Det var egentligen det jag hade kvar här nu. Men då tänker jag faktiskt bryta det lite, Fredrik, så kommer jag komma in här emellan. För det passar rätt bra, som leder fram till det här du ska prata om här sen. Och det är bara, jag kan visa den här då, för jag sa att vi hade en modell som liknade lite den när vi pratade om vad Web of Things tar vid. Och vad vi har, det här är Web of Things-modellen då som den här boken tar upp. Och vad vi har pratat om nu är ju det nedre här då, det Networked Things och olika protokoll. Vi ser ju att vi har ju de här och Zigbee och så vidare. Den här modellen, jag bara visar den lite kort här nu då, men då delar man upp den i något som man kallar Access Layer. Och då kommer vi in på de här bitarna, vad har vi för liksom protokoll vi kan jobba med när vi ska jobba mot den här enheten. Ja, men då kommer det in saker som vi känner igen, JSON, WebSocket, MQTT, jag kommer till HTTP, REST API och så vidare. Det ligger på den här nivån. Sen kommer vi upp på findability och här har ni varit lite nu redan och nafsat i den här kursen i och med att ni bygger REST API och jag har för mig att ni har i alla fall nämnt det här med hate to us. Det kanske är till och med ett krav i uppgiften att ni, nu får ni nicka eller göra någon min här, Sebastian och Oskar. Ja, precis. Hate to us då som det här hyperstate as the engine of application state. Att driva era REST API framåt med hjälp av URL:er hela tiden så att en maskin skulle kunna gå in på en endpoint och sen fortsätta navigera i ett REST API. Vi hittar saker som JSON linked data, schema.org, jag kommer komma in på några av de här alldeles strax. Ovanpå det så har vi nästa problem, ja, men hur ska vi kunna dela med oss av de här bitarna? Hur ska vi kunna få... Ja, vi hittar saker som säkerhet och de här bitarna på det här laget oavsett. Hur kan vi liksom få in användare? Hur kan vi jobba? Då kommer vi ytterligare ett steg upp. Och sen på det översta steget då kommer nog Fredrik att prata lite om det. Sen också kanske kommer vi upp på compose-sidan. Ja, men när vi nu har massvis med olika things, hur kan vi kombinera ihop de här? Hur kan vi jobba ihop? Och där hittar vi till exempel Node-RED som du nämnde här ju tidigare.
Så det här var en modell som man i alla fall specificerade i boken. Nu har jag inte sett den på det nya. För det som har hänt här nu då, sedan den här boken gavs ut. Kommer jag till. Jag vill bara säga det här först. För att MQTT har Fredrik pratat om här. Vi har inte haft någon labb på MQTT i utbildningen. Ni kanske inte ens känner till vad det här är. Jag ville bara snabbt säga att det här är ju helt enkelt ett protokoll för PubSub brukar man prata, så att kunna publicera sig och få någon att prenumerera på uppdateringar från det här. Och då pratar man om något som heter en MQTT broker och MQTT clients. Och i det här fallet så har vi en broker som sitter här som en sensor eller en thing, publicerar någonting, i det här fallet en temperatur på. Och sen så kan klienter helt enkelt lyssna på just den här topicet eller göra en subscription på topic, och så kan man få reda på det. Man skulle alltså kunna tänka sig att den här MQTT-broken kan hantera både temperatur och luftfuktighet, men vi kan välja om vi vill lyssna på det ena eller det andra eller båda två till exempel. Så att, kort och gott så är ju det här vad MQTT är. Det går väl på, nu kommer jag inte ihåg, kommer du ihåg porten 1843? 1883 eller 8883, beroende på om du kör med krypter, ja, eller TLS eller inte. Så det ligger ju ovanpå TCP/IP, precis som HTTP gör, och WebSocket också, även om det går på port 80 då, som en uppgradering, ja, på HTTP. Det går väl att köra MQTT, tror jag, ja, över WebSocket också, på någon vänster. Vilket skulle kunna vara smidigt om man sitter bakom någon brandvägg eller något som bara kommer åt port 80, så skulle man kunna pipa det genom en WebSocket då, men det har inte jag testat. JSON Linked Data, pratade ni om det någonting med Francis? För det handlar också lite om, det går lite på samma nivå som det här med H2S. Linked Data är ju någonting som det har pratats om sen jag började med webb i alla fall. Det kommer ju sig av Tim Berners-Lee som definierade det här och semantiska webben en gång i tiden, att vi vill få en webb som går att förstå även för maskiner, handlar ju Linked Data väldigt mycket om. Och då tog man fram egentligen en samling av scheman för olika prylar eller olika entiteter och hur man ska beskriva de här entiteterna. Och jag har för mig att det var väldigt mycket XML-format på det här. Om vi går tillbaka ett antal år i tiden, men nu så när vi har fått JSON så pratar man om JSON Linked Data eller JSON LD. Vi kan se ett exempel här. Man jobbar med att beskriva en kontext på något sätt. I det här fallet så är det en kontext som går från jsonld.org, person, JSON LD. Och då finns det en beskrivning här. Hur beskriver man en person? Då finns det liksom standardiserat hur en person beskrivs. Och bland annat så ska den ha till exempel ett namn, den ska ha en födelsedag på ett speciellt format och så vidare. Här ser vi då en spouse som ger en länk vidare till någon annan person. Så det påminner ju till viss del om H2S, men här går man också in och spesar vilka properties och så vidare som det ska finnas på en person i det här fallet. Och här kan vi då direkt se kanske en nytta när det kommer till internet och ting. Ja, men hur beskriver jag en temperatursensor till exempel? Det var ju ganska smart om det fanns ett schema för hur en temperatursensor ska beskrivas. Vad ska liksom den ha för properties? Hur ska man jobba med det där? Och då finns ju det givetvis. Jag kommer nog visa det här alldeles strax också. Då har det lett fram till den här boken som de gav ut, har det lett fram nu till en webbstandard och en webbrekommendation. Och den här rekommendationen är rätt ny, den kom alltså i april 2020. Så att det har gått kanske 10 år sedan boken kom, och nu då har man fått till det här till en webbstandard. Och den skiljer sig då till viss del från boken, och det var därför jag tycker det är nästan bättre att gå in och läsa på den här direkt. Ni har adressen där, vtriorg.vot/vg. Den består av ett antal olika dokument, men det kanske viktigaste det är samlingen som heter då Web of Things Architecture. Där kan man läsa på tankarna kring den här arkitekturen, och framförallt det vi kommer att titta på, det är det som jag nämnde här då, att man har någonting som heter VOTTD då, Web of Things Description, som beskriver things. Det finns lite andra sådana här, både working drafts där det beskriver hur man ska jobba med privacy och security, binding templates var väl, om jag inte minns fel, färdiga templates för vissa typer av scenarion och sådana här saker. Jag har inte jättebra koll på det här, ska jag väl erkänna. Men intressant att veta är att det finns någonting som heter iotschema.org, och på iotschema.org där kan man då hitta färdiga scheman för till exempel temperatursensorer och sådär som beskriver dem med JSON LD.
Vad är då en webthing description? Vi ska titta lite här. Jag har lite länkar. Vi ska se vad vi ska gå in och testa först. Vi kan testa den här länken, ska vi se om jag får upp den. Det är nästan lättare att se nämligen. De här verktygen, de finns länkade från V3Cs hemsida, så det är några verktyg de har gjort bara för att man ska kunna testa och labba med det här enkelt. Här kan vi nu välja att ta ett exempel. Vi vill göra en enkel thing med bara lite default-värden så här. Det här skulle kunna vara en temperatursensor eller någonting. Då ser vi att den här är då beskriven enligt V3.org, VOT-TD version 1. Och här går det också då att lägga på egna utökningar av den här. Och man skulle kunna också tänka sig att man länkar en sån här schema.org direkt istället. Om man följer någon av de färdiga templatesen. Vi talar om att det är en lampa, den har en liten beskrivning. Här talar vi om vad den har för säkerhet. I det här fallet så var det nog ingenting i princip. Jo, basic authentication ser det faktiskt ut som. Men det här kanske är någon form av lamp eller någonting som man bara läser. Nej, den har faktiskt, ska vi se här, en action också. Här ser vi då properties, man pratar om properties, man pratar om actions och man pratar om events. Alltså händelser. Så att en property är någonting vi kan läsa ut. På det här sättet. Vi talar om att den är av typen sträng och sen så får man lite ytterligare information om den här då. Och även i det här fallet så har vi faktiskt en URL till den här specifika propertyn som vi kan besöka. Och samma sak med action, så talar man om vad det är och hur man jobbar med det här. Det finns massa exempel ni kan gå in och titta på här. Det finns också, den kan jag väl också visa, som kan vara ganska intressant. Om ni, nej det var inte den, det är den här webbinterfacet. Back. Men herregud. Så. Min dator är så fruktansvärt långsam så att när jag klickar så måste jag vänta ett tag så att den förstår att muspekaren faktiskt var där jag klickade. Tittar vi på den här så, och det är det här som är lite häftigt för att om ni följer den här TD-standarden nu då. Då kan ni skriva en thing och sen så kan vi ha en browser eller vi skulle kunna ha någonting och till och med så är det så här att i Node-RED då, som kanske Fredrik visar här, så finns det i Node-RED en färdig läsare för TD, så har man beskrivit sin thing i TD så kan man alltså få in den i Node-RED direkt och få upp den. Så här kan jag konsumera det här thingen som fanns på den här endpointen. Och då ser vi, okej, det fanns, vad fanns det för properties? Nu står det bool, int, num, men det här skulle ju då snarare kunna vara kanske temperature, humidity och så vidare. Det är bara för att visa. Och vilka actions är det som finns? Och här kan man välja att kanske då prenumerera på vissa event från den här thingen. Besöker vi den här så kommer vi att se att det är inget annat. Nu har jag ingen snyggt plugin här så att man ser inte det. Men det här är ju ingenting annat än JSON. Och det är då en JSON-fil som följer den här thing-descriptionen som finns då. Så att om ni bygger har ett API som genererar ut enligt den här standarden så kommer vi kunna ha klienter då som läser automatiskt från de här till exempel. Mm. Och jag kollade faktiskt det TD där nu och det finns, det precis som du säger, att det finns faktiskt en plugin där om man säger så till Node-RED. I JS då som just för detta. Jag har inte testat den så... Men det kan vara lite spännande att titta på det här. För vi ser här också, ja. Det finns då, om ni sitter i Visual Studio Code så finns det TD-code som gör att ni har lite lättare och som kan hjälpa er att generera upp de här TD-filerna då direkt verktyg i Visual Studio Code inbyggt. Det finns, om ni går in här, konsumera, använda VOT så finns det ett jättebra... GitHub-repo här. Om ni kör till exempel till Node Express så finns det färdiga verktyg som löser de här bitarna åt er. Det är bara att gå in och kika hur man gör det där. Det finns en bra instruktionsvideo här också hur man kommer igång och skriver sin thing som jag kan rekommendera och kika på. Jag kommer att länka det här på kursens webbplats också. Och jag tänker så här, det här med att det här är lite nytt för mig, TD-definitionen och så där. Det fanns ju en liknande tidigare. Vi kommer inte ha ett krav, ni har 2 poäng på det här projektet. Vi kommer inte ha krav på att ni ska, att ni ska implementera det här enligt den här TD-specifikationen till exempel. Utan kravet i det här projektet är i princip att ni ska ha någonting som kan kommunicera över någon form av nätverk, LoRa, Wi-Fi eller någonting. Och ni ska kunna ta emot den här datan på andra sidan och presentera det i någon form av gränssnitt. Det är liksom grundkraven på den här applikationen. Sen kan jag tycka att vill man ha ett lite högre betyg, ja, men då ska det nog finnas en thing description också så att det går att liksom konsumera den här thingen via en thing description till exempel.
Det var nog det jag hade där lite kort. Men som sagt, gå in på den här V3-Åg, VOT-VG, där finns allting. Det som jag tycker är lite spännande här, det är ju rätt nytt. Ni ser så här, ett Visual Studio-plugin som har 94 nedladdningar. Jag vet inte. Det här kanske är en av de här V3C-standarderna som det inte kommer att bli någonting med. Jag har ingen aning. Det enda jag vet är att vi började prata om det här för 6-7 år sedan i kurserna. Och då fanns det i form av den här boken och då var det ännu mer osäkert. Nu har det i alla fall blivit en rekommendation från V3C. Det finns en arbetsgrupp som jobbar med det. Jag tror att det var någon från Intel och någon från Samsung som jobbar ihop som var chefsutvecklare på det här. Det finns alla möjligheter att bidra till det här projektet. Det verkar som att de ser jättegärna samarbeten och sådär. Så att kan bli någonting stort av det här. Kan också bli som så att det blir ingenting av det. Utan att det är Google och Apple och Amazon som hittar på ett eget thing för konsumentprylar. Och så är det som vinner i slutändan. Men man ska aldrig räkna bort V3C. Det som är kul med V3C är att de flesta finns ju där, som sagt. Microsoft finns där, Google finns där, Mozilla finns där. Alla stora företag finns inom V3C. Och då lutar det väl också åt att ska man göra ny standard eller ska man använda det som man faktiskt har varit med och bidragit och ta fram. Så att, förhoppningsvis kan det bli någonting av det där. Men då handlar det ju helt enkelt om att ja, bygger ni då en Raspberry Pi, ja men då kanske thing descriptionen finns på Raspberry Pi och den har en webbserver som svarar på det här när man ska läsa temperatur. Men har ni en LoRa, ja, då kan du inte prata HTTP med den här thingen, utan då kommer ju den här beskrivningen att finnas på en webbserver någon annanstans. Kanske i Amazon, kanske i Node-RED, kanske någon annanstans. Kanske det du kommer in lite och pratar om nu, Fredrik. Ja, jag tänker att det är bara för att man ska förstå när vi pratar om... Jag tror det där nu, jag är inte säker på att jag hittade rätt där nu. Jag sökte på Node-RED här nu och så. Jag är inte säker på att det var riktigt samma. Det finns något som heter Treasure Data-format också. Och det var nog möjligtvis där jag hittade. Men i vilket fall då, det ni kommer behöva göra när ni jobbar med LoRa i alla fall, det är att ni behöver tänka liksom från bits egentligen då. Och det gör att det blir ganska roligt, för ni får ytterligare ett moment i liksom den här kedjan då. Att ni behöver, från de här bytesen så behöver ni konstruera eran payload i JSON. Så att ni tar in någonting som är en några bytes. Och sen utifrån det så bygger man sin decoder. Och de byten, och det får man pratar vi att vi är på den här nu på själv... Wow. Tappar allting. Är man på PyCommen här? Kan inte visa den överallt. Är vi här vi pratar att vi behöver hantera bytes? Eller är det när vi får upp det här till exempel The Things Network eller Helium eller något annat? Både och. Alltså det beror ju på om ni gör er egen applikation. Alltså nu har ni era loop-enheter då. Då behöver ni ju tänka att okej, jag skickar. Låt oss säga då att ni väljer att skicka en temperatur. Då handlar det egentligen om, ni kan konstruera den här hur ni vill då. Vad det gäller detta så jag fick faktiskt frågan häromdagen då. Finns det någon standard för hur man ska liksom koda sin data? Alltså vi pratar om hur den här byten ska se ut. Ja, det finns en standard jag vet om, heter Cayenne Low Package Payload. Men den vet jag inte om den är en standard. Alltså en standard är det ju, men jag menar uppenbarligen så av alla de produkterna jag har hemma så är det ingen standard. Utan alla skicka med en dokumentation och sen så får man helt enkelt koda detta själv då, alternativt om dem. Så där vet jag inte om det finns någon fast standard. Men det ni behöver göra i alla fall är att ni behöver helt enkelt på ett bra sätt då veta hur ni ska göra för att skicka så lite data som möjligt. Bygger ni en thing som bara skickar en temperatur, då finns det ju ingen anledning för er att skriva att detta är en temperatur, utan då behöver ni bara skicka själva valuet. När den kommer fram till er applikationsserver eller er applikation, då ska ju den veta om att okej, det här kommer från den fingen, alltså är den temperatur. Men ni ska absolut inte skicka med en string som heter temperature, utan det får ni ta hand om i den, liksom, när den kommer fram där. Det är lite så ni måste tänka. Och det är ju lite kul. Skickar ju ni både temperatur? Ja, det är ett lite annat tänkesätt. Vi är så vana vid att vi kan alltid bara vara talande variabelnamn i JSON. Det är webben. Ja. Alltså vi har massvis med data. Men här får vi alltså tänka på lite annat sätt.
Ja, precis. Och detta är bara för att visa då att när vi börjar från antingen om ni köper någonting färdigt, för vad ni än köper som är med Lora eller någonting sånt, och då kommer ni hamna på att ja, då får ni en manual, och det här är direkt, jag satt med detta helgen här nu, att ja, vi har en liten GPS-puck här som pratar Lora. Den skickar faktiskt 11 bytes då, men jag bara plockade ut liksom lite att ja, men då behöver man titta på, okej, första byten där, då är det en status byte. Men det är långt ifrån alla bitarna som används i den byten, utan det är liksom bit 1 och 4 tror jag det var som användes till någonting då. Resten är liksom en sån här RFU då, reserved for future use då. Och sen är det en batteribyte och en temp byte och sånt då. Om du bara får den här payloaden rätt upp och ner, du har ingen aning vad du ska göra med den, utan du måste verkligen koda av den här. Du måste veta om är den signed eller unsigned integer och så vidare. Så det, de här grejerna är jätteviktiga. Så då ska man tolka det som där vi sitter här nu på ettorna och nollorna, men då är vi på enheten. Och den här enheten, den har vi ingen kontroll över, så där behöver inte vi koda ihop det här själv, utan det har enheten gjort åt oss. Och på andra sidan blixten, ja, då har vi fått ta emot någonting här och då måste vi hantera det. Mm. Ja. Det här är ju en del som sannolikt så börjar ju den delen, om ni köper någonting färdigt så börjar det från att ja, men ni tar emot det. Det kommer komma in en string med bytes liksom. Och där behöver ni liksom processa den. Och därifrån så kommer det vara en JSON string. För det är liksom målet med det här, att då ska ni formatera detta på ett sånt sätt så att ni kan liksom använda det i alla olika möjliga syften längre fram då. Till exempel enligt thing description. Det skulle man kunna göra. Ja, men om ni nu sitter med en Raspberry Pi, då behöver ni aldrig tänka på de här sakerna. Sitter ni med en Raspberry Pi och jobbar med Wi-Fi? Nej, vadå? What's the point liksom? Ni behöver inte tänka bytes, ni behöver inte någon gång tänka det. Utan ni skickar liksom en JSON-paket liksom från början då. Men om ni jobbar med Lora, då måste ni tänka på det. Så ni som sitter med Lora och ska skicka någonting, tänk att ni skickar någonting väldigt enkelt. Skicka liksom en byte. Sen är det andra änden ni tar emot det. Och jag hjälper gärna till med det här och tänkandet, om man säger så. Det behöver inte se likadant ut. Men det är i alla fall, det är ett sätt att ni måste liksom ta hand om att det ska vara skicka så lite som möjligt då. För det är liksom hela featuren med low power wide area network, det är att man skickar små datamängder, och då behöver man göra den här biten då. Och jag ska väl se, jag ska dela det som är lite intressant när vi är nere på de nivåerna då, det är ju att det här kan ni ju göra manuellt, alltså ni skulle ju i teorin, om ni har fri sikt, kunna ställa er med en jäkla lampa och blinka den där sekvensen liksom, och ta emot. Jag som blev lite orolig här att det inte hängde fram, men då om vi tittar nu på det här verktyget Node-RED, det finns, jag kommer lägga upp en liten, jag delar den här med sen då, men det är en liten en dokumentation som jag har gjort sen innan då, hur ni kan komma igång med de olika verktygen då. JavaScript, det har ni säkert rätt bra koll på, i och med att det är ett språket som används där. Och detta är en Node.js-applikation, så ni installerar den med NPM då. Nu kör jag den här lokalt på en server här i mitt nätverk, vilket ni bör börja med om ni leker med de här sakerna. För som default så är det ingen säkerhet alls på den här. Så tanka inte upp den här applikationen och öppna upp den, för den är liksom helt öppen är den. Så ni måste bygga er säkerhet ovanpå den om ni ska använda Node-RED. Men den fungerar i alla fall så. Det här är en flödesbaserad programmeringsverktyg just för att limma ihop Internet of Things. Det här verktyget togs fram av IBM och är open source. Används inom just det här som ni håller på med nu då. Och det gör det väldigt enkelt att jag kan lägga in olika noder. Så att jag kan lägga in till exempel en MQTT-nod. Jag kan lägga in HTTP in, HTTP response, heter på request, websockets in and out och så vidare. Så att jag kan bara stoppa in olika noder. Precis som ni förstås kan göra i skriva i egen applikation, men här kan man göra det grafiskt då. Och ofta handlar det om att ni ska ta något sensorvärde någonstans ifrån och det ska in någon annanstans. Och istället för att bygga den här applikationen då, om man säger att ni bygger en applikation som ni ska hosta någonstans, då kan ni bygga olika flöden i Node-RED och då gör ni det grafiskt.
Och detta är bara för att visa till exempel, här har jag gjort en tracker-applikation, det här, eller en flöde, det här är en sån här liten rackare då. Och för att visa kedjan här nu, för att ni ska få lite inspiration. Om ni går in på The Things Network, så är det där själva datan kommer fram. När ni plockar in det här via nätverksserver och The Things Network, använder ni Helium så det blir lite annorlunda ut. Men i stora drag så det ni gör är att ni bygger er applikation på deras plattform. Och denna i sin tur måste ni kommunicera med. Så att er data hamnar där, det är, liksom, det är den gatewayen. Här ser vi att det händer någonting live. Det här, mina sensorer de sitter faktiskt och skickar lite på demand, särskilt nu när jag skakar den här. Då. Och då behöver jag ta hand om det. Datan stannar inte där. Det här är ingen databas, utan det här är bara gatewayen. Och då plockar jag in det med hjälp av MQTT. Och då har jag lagt in detta. Hade jag kunnat göra med ett Python-skript eller i vilket programspråk jag än vill. Men Node-RED är liksom just anpassat för de här sakerna. Då. Och då kan jag lägga upp min MQTT-server. Här ser ni just den som vi pratar om här. Då kopplar jag faktiskt upp mig mot The Things Network, för de har en egen MQTT-server. Och det är där jag kommer åt mina devices. Och tittar vi på securityn här då, så har jag då lagt in min applikation här som username och mitt password är en token som jag genererar på min applikationsnivå i den konsolen här då. Men det som händer här då, det är att jag väljer att få ut ett parsed JSON-object här. Den i sin tur nu går in till en, i detta fallet är det bara en switch-node. Och detta är sannolikt då en switch-funktion, JavaScript som ligger i bakgrunden, men här är den grafiskt då. Där jag kan dela upp detta på lite olika, jag vill att 4, 1, 2, 3 ska gå på olika här. Och då har jag valt att ha 4 stycken trackers, så jag vill då slussa dem här vidare. Just i detta exemplet så använder jag bara en då. Och sen det fina här med Node-RED är att jag har de här debug-noderna. Vad som helst så kan jag putta in en sån här debug-node. Och då kan jag välja att antingen visa bara message eller complete message object. Och sen kan jag titta på i högra sidan här vad som händer i mina debug-node. Så det har hänt lite grejer här nu. Och då kan vi se här att denna debug-noden är den där. Och där kom det in ett meddelande. Det var 11.44, alltså för en halv minut sen då. Och då kan vi titta på det här objektet. Och det här är ett JSON-objekt. Den tar hand om det med en gång och den puttar in det. Så det blir alltså ett JSON-objekt då. Detta är ju JavaScript. Så att det är ett objekt direkt. Och det gör att det blir väldigt lätt att jobba med den här datan. Och tittar vi nu då på payloaden. Jag pratade om det här med payloaden då. Här ser ni payloaden. Och vad är det för någonting? Jo, det är alltså bytesen. Den är base 64 encoded. Så det först måste ni göra är att ta en base 64 decode på den. När ni har gjort det, och det är bara för att visa lite längre ner, så har jag byggt en liten funktion här nu då. Men här gjorde jag bara för visa då. Så här ser den ut då. Status byte, byte 1, byte 2. Nu formaterar den här string-funktionen bort den. Den rensar bort alla inledande nollor nu då. Men, så allting som inte är 8 stycken får ni lägga på nollor om man säger så. Men det är så här den här ser ut, den strängen som är uppe då. Och det man gör är att ni kan lägga in de här funktionsnoderna där ni kodar av den här informationen. Det gör ni i JavaScript direkt. Och ni, i detta fallet då så... gör jag bara en variabel, har jag bara lite för testing purposes där jag delar upp den här buffen som jag lägger in här från payloaden till strings med bas 2, så att jag ska få ut dem i bits då, bara för att visa detta. Men i övrigt då så bygger jag min funktion här nere och sen puttar jag bara ut en message payload som jag formaterar på detta sättet. Och härifrån går jag då vidare in till vad jag än vill. Jag skulle kunna putta in en... I detta fallet så skulle jag kunna putta in en MQTT out och putta in detta i en annan MQTT-server, slussa det vidare dit. Jag kan ju också ta en webbsocket in eller webbsocket out här också om jag nu vill använda det. Eller HTTP-respons här då. Den är ju den enklaste. Puttar jag in den så och gör på det sättet, konfigurerar den här noden, då kommer jag helt plötsligt ha en färdig. Och då kan jag göra på många olika sätt. I detta stället nu så har jag puttat in det i en databas.
Och för test purposes så här nu så kör jag för Influx DB Cloud. De har erbjuden liksom en gratis variant av det. Och här har vi den. Så att den tracken, eller så här, det här är faktiskt en temperaturdata, för det finns ingen map-funktion i den här. Men här har jag några temperatursensorer som ligger, som jag nu i realtid faktiskt bara puttar in i en databas med hjälp av Node-RED. Det är faktiskt detta flödet då, som jag puttar in då. Och det finns massvis med trevliga funktioner, och Node-RED är också ett sånt där att det går att hitta liksom en palett här, det går att hitta en Twitter-node. Så om ni vill att den här sensorn ska twittra varje gång den kommer över en viss temperatur, så kör på. Alltså, det är väldigt, väldigt kraftfullt. Ni hittar Facebook och allt möjligt. Ni kan hitta alla möjliga sorters bottar och sånt. Någonting som är väldigt kul när ni håller på med den här, om ni vill bygga notiser och sånt, och det kan göra ett slag för, det är Telegram. Ni är säkert använt, många av er kanske känner igen Telegram-appen. Den har ett väldigt, väldigt bra sätt att skapa bottar. Alltså det är väldigt enkelt att skapa telegrambottar gratis också. Och då har ni en bra metod faktiskt för att skapa pushnotiser till er själva. För då kan ni skapa en telegrambott. Jag kan ta ett exempel. För 2 år sedan så reste vi iväg på semester, och då hade vi en granne som skulle kolla till värmepannan och sånt på vårt hus. Jag hade i det huset, så hade jag förstås byggt mitt eget larmsystem och så. Och då byggde jag en telegrambot som du kunde integrera med via Telegram. Mm. Så att du kunde larma av och larma på huset genom att skicka ett meddelande till botten. Du kunde också fråga botten vilken temperatur är det i värmepannan. Och botten svarade då. Och du kunde ställa in. Och då, så då kan du bygga ett API som faktiskt är... Ja, det blir ju säkert på ett annat sätt då. Och då är det en helt annan grej, att det är ju ingen annan som kommer åt den datan där, utan så länge du litar på Telegram då. Men då bygger du det i Node-RED och sånt. Och det häftiga med det är ju att du behöver inte exponera ditt egen lokala nätverk. Du kan ju bygga mycket automation som ligger på en Raspberry Pi i ditt hem utan att exponera en enda port ut mot internet. Det enda du exponerar är alltså mot Telegrams API och en bot då. Och sen kan du ha mycket styrning därigenom. Så det finns många sådana rätt trevliga vägar då när vi pratar om Node-RED, som är väldigt, väldigt enkelt och trevligt att jobba med. Så det här vill jag göra ett slag i saken för. Node-RED, använd det. Det är inget leksaksverktyg heller. Man kan lätt tro det när det ser lite så här enkelt ut. Det går att göra jätteavancerade saker i detta. Och det ligger också bakom väldigt mycket industrimässiga applikationer. Det finns en tillverkare av PLC för industriautomation som bygger på Node-RED. Alltså så att det är inget buggigt låtsasverktyg då, utan det används alltså i professionella sammanhang. Hur ser betalmodeller och sådär ut för Node-RED? Jag har aldrig sett att det kostar någonting, utan det är bara hostingen då liksom som kostar. Så den här är inte någon sån att den är inte låst på något sätt. Men det här är inget multianvändarverktyg. Alltså du, en Node-RED-instans, en person. Så att det är liksom verkligen att du bygger en applikation eller så i den här. Men det är inte, om du och jag ska vara inne och jobba i samma instans här, då blir det problem direkt liksom. Och säkerhetsbiten, det här är inte, det är liksom inte gjort för att vara någon frontend liksom överhuvudtaget, utan det här är skyffla data och kombinera ihop liksom. Det är skyffla data, så du bygger det här så att det är ingen säkerhet alls som default. Det går att lägga på ett user, alltså ett admin konto och lite sådana saker, men vill du ha detta i en secure SSO och sånt, så måste du ta hand om det här, lägga det själv då. Jag körde Nginx och reverse proxy när vi hade våra studenter, där jag liksom kör den reverse proxy in då till Node-RED, just för att inte ligga med port 80 eller okrypterat öppet. Men det måste ni tänka på när ni jobbar med de här sakerna. Men det är oftast inga problem, för ser man det som att ni bygger någonting som ändå inte ska liksom ligga öppet, utan ni bygger liksom någon automation, då är det ju inte krångligare än att, eller det är inte någon skillnad mot att ni bygger vilken annan applikation som helst, om man säger så. Och vi kan väl säga det, jag menar vi har Node-RED här, men börjar vi tittar vi på AWS, tittar vi på Azure, tittar vi på Google Cloud, så finns det ju liknande lösningar. Det kanske inte ser likadant ut som i Node-RED, men det finns ändå den typen av funktionalitet, ja, även i de här plattformarna. Så att,
Och jag kan bara nämna det att det är ju utvecklat av IBM då. Men och IBM, det här, ni kan köra Node-RED på whatever liksom. Och grejen är att Node-RED kommer som default på de flesta Raspberries. Så ni kör in en Raspberry, Raspbian, och ni liksom en desktop-installation, så har ni en Node-RED redan på. Det är liksom ett, men och då har det också, Node-RED kan också användas som automation och integrera med själva hårdvaran. Så just Raspberry så är det verkligen en no-brainer att börja utforska. Men IBM erbjuder detta gratis. Så att ni kan faktiskt köra en instans där helt gratis. Och ni hittar den informationen på deras hemsida. Annars är Docker förstås en, jag är stort fan av det. Kör det om ni det. Jag tror inte det hinner så mycket mer där egentligen. Vad var det jag tänkte jag skulle prata, tänkte, vi skulle avsluta lite och prata om projektet också bara så att vi. Ja. Jag bara nämner det här med TIG-staxen där då. För att om ni nu ska börja visualisera lite data, ta hand om databas och sånt då. Det här är en sån grej som man kan förstås prata mycket som helst om. Men vi har ju Telegraf, Influx och Grafana. Det brukar kallas TIG-stacks. Och sen finns det något som heter TIG-stacks. Där vi pratar om Telegram, Influx, Chronograph och Capacitor. Alltså det finns lite olika sådana här när vi pratar IoT. Och det här handlar väldigt mycket om logging av. Om ni håller på med DevOps och den biten när ni ska logga serverstatistik och data, throughputs och routers och sånt då, så är det samma verktyg som används även till IoT. Så ni ska visualisera, som jag visade alldeles nyss här, att här visualiserar jag någon typ av IoT-data. Som jag i sin tur faktiskt skulle kunna embedda i en annan webbapplikation, men att jag visualiserar de här sakerna. Då är det Grafana, de här verktygen som används. Och jag har gjort en, sen tidigare så har jag gjort en, egentligen en workflow och en introduktion till det här. Det ligger en Docker Compose-fil färdig liksom, där ni bara kan få detta up and running på en dator, just för att börja utforska. För direkt ni börjar generera data så måste ni också spara den här datan i en databas. Det är liksom, men det finns så många olika vägar, och jag vet att jag själv har en liten sån här på min egna lista. Jag vill ju utforska Firebase och den modellen också. Det finns mycket färdiga vägar att gå som liksom ligger där ute också. Men det här är en sån grej som ni snabbt och enkelt bara hostar på er egen dator eller också puttar upp ett mål på nolltid för att börja liksom kunna se och känna på den här datan. Det är en sak att slussa den vidare, men den måste ju hamna någonstans. Ni måste kunna visualisera den, och då kan ni på ganska enkla medel göra detta.